skönt och hårt. Jag vann ingen respekt. Ja, det var skönt. Nej, men det var skönt. Ja, man känner som det. Det får fan inte du som har på det. Jag är ensam. Ja, det är det. Det är sant. Nej, vilken galor du på då? Jag håller på Hasse. Hasse är kul. Ja, det är han. Det är han. Och sen kopplar vi upp andra dagen. Ja, det är skönt. Han Fabian. Rob. Han sa ingenting. Nej. Göm. Lugn eller? Ja, det är bra. Ja, mick. Mick. Bara Robinson, ja. Slagg nu. Ja, tänk om du hade sagt något riktigt jävla skit om honom nu. Ja. Undercover, ja. Ja, kör gubbar. Kom igen, kom igen, kom igen. Bra! Vänd upp, vänd upp, vänd upp! Svart boll. Kan jag bli ensam? Johan, vänd upp! Kör, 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 rynka bara. Nej, bra, det är bra. Kör på höger! Åh, jävlar. Gör nu, Johan. Jag tänkte den här jäveln alltså. Han är tunnelmästare. Bra. Bara checka. Nej, nej, det passar in i djupet. Bra, Dan! Åh, jävla min... Åh, ja, Johan! Ja, mål! Jävla bra! Nej, det var fan. Nej, det var bra. Det var... Nej, jag vet, jag vet. Bra, Kebba! Vänd upp!